Och det är klart för start, lopp 1. Klart. Ett. Två. Kör. Och starten har gått i kvällens första lopp. Det är galopp för 10 Conion Madness. Galopp även för treöarnas Tanja. 5 Champagne for me. In mot den första svängen. 1 och 4 di quattro. Har hållit upp innerspår. Diskvalificerad nummer 3 Önas Tanja Carl-Johan Jeppsson. Galopp är nu även för 2 Gudrid Face. 1 och 4 di quattro tar emot utvändningar nummer 6 La Romana Meras upp till 500 meter kilometertiden. Den är 12,5. Snabb inledning på det första loppet. 6 La Romana Meras har backat ner som 3 på innan. Ryggledaren blev det för 7 Miss Liberty. Sedan fjärde invändigt för 8 Working Girl. Fram som första häst i andra spår nummer 12 Tintarella. Som tar sig snabbt fram i andra spår här. Handlar först utvändigt. Ger andra utvändigt en bit ner till nummer 4 Olympia Kärmer. Sedan 11 Fame of Hall. Sista fältet återfinns nummer 9 Magic Pearl samtidigt som ledande 1 och 4 di quattro har varvat på 16,2. Med 12 Tintarella utvändigt, andra utvändigt för 4 Olympia Kärmer, ryggledaren 7 Miss Liberty. Sedan är det tredje utvändigt för 11 Fame of Hall på innen som 3a 6 La Romana Meras. Där i fjärde invändigt nummer 8 Working Girl, sedan på innen 9 Magic Pearl. Vi ska strax ut på den sista bortre långsidan nummer 1 och 4 di quattro fortsatt i täten. Men nummer 12 Tintarella på utsidan, de kommer upp till 1500 meter kilometertiden, den är 16,3. Mindre än 600 meter till mål strax in i slutsvängen nummer 1 och 4 di quattro leder. 1 och 4 di quattro, först in i slutsvängen. 12 Tintarella finns fortsatt snett utvändigt, ryggledaren 7 Miss Liberty. I andra utvändigt nummer 4 Olympia Kärmer, sedan 6 La Romana Meras som 3 på innen där i andra spår 8 Working Girl. Strax inför upplopp för första gången ikväll leder ju nummer 1 och 4 di quattro. 1 och 4 di quattro med nummer 12 Tintarella utvändigt. Här kommer en bit ut i banan nummer 4 Olympia Kärmer. Grepp för 4 Olympia Kärmer med hundringen till mål. Via stretchen nummer 7 Miss Liberty som skjuter till med motmål sista biten 4 Olympia Kärmer. Yeah.
resultat ifrån lopp 1. Här segrar nummer 4 Olympia Kärmer tillsammans med Rick Ebbinge. 2 nummer 8 Working Girl Carlo Söderström och 3 nummer 6 La Romana Meraz Johan Untersteiner. Och nu följer alltså 4, 8, 6. Olympia Kärmer som är uppfödd och ägd av Huetmer GJ i Nederländerna. Det är Rick Ebbinge som tränar och kör. Vi påminner även här också att 18 och 33 så kommer vi att ha en extra bilprovstart. Alltså strax ha en extra bilprovstart på den stora banan. Gratulerar. Tack så mycket. Vad tänker du när du står efter att ha vunnit med Olympia Kärmer efter hennes seger? Ja, jag är glad såklart. Hästen fungerade bra och ja, det ser bra ut för framtiden. Hur har hon varit i uppträningen? Bra. Hon var lite... hade inte alla krafterna där, men vi tränade upp henne med mycket talmat. Och sen har hon sagt om en säkert... tagit stora kliv i träningen och nu känns hon redo och att jag är fram. När jag pratade med dig i februari om dina treåringar så pratade du mycket om senare delen av säsongen. Det kändes som du hade ett tydligt mål att du skulle starta igång om försiktigt, men att du skulle förvänta dig mer av dem under sensommaren och hösten. Ligger du fortfarande i den fasen, tycker du? Ja, vi ligger helt rätt i tiden och sen, ja, det var ju med tänka på att jag kände att hästen, det är en tidig häst men inte jättetidig och jag tror hon kommer utvecklas mycket när hon förstartar på nu. Hon har haft bra träning i kroppen och ja, det blir roligt här för henne. Du har nu etablerat dig på Dunevad Travkamp sedan en tid tillbaka. Hur känns det i stallet och har du hittat rätt i dina rutiner, tycker du? Ja, det känns så. Det finns alltid lite saker att slipa på, men hästarna går bra och det är bara att fortsätta och prova göra ännu bättre lösningar. Lycka till i fortsättningen och grattis! Rickard Bengt säger efter sig Olympia Kärmer.